Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är tisdag och vi har äntligen fått en update. Och denna updaten är den sjukaste updaten ever. Kolla igenom hela videon så ni absolut inte får missa någonting av det som jag går igenom. Det finns så himla mycket att gå igenom här i videon. Så att håll ögonen och öronen öppna. Dra jättegärna en tumme upp, subscribe också och använd supporta creator code kebab om ni gillar det jag gör. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses, hej. Vet du vad? Det har kommit en ny patch idag men jag vet inte vad som är nytt. Så vi ska in och kolla det. Är det någon som kan hjälpa mig redan här och nu och berätta vad som är nytt? Så jag har liksom en, så jag är förvarnad. Ja, det jag vet att det har kommit någon ny settings till kontroller. Så att ni som har kontroll, ni kan göra så här. Har ni en kontroll att spela på så här, swipar ni så kommer ni kolla åt det hållet med. Precis som man kör bil. Så gör man bara så kommer ni sikta åt det hållet. Och siktar ni upp så tror jag ni siktar uppåt. Men jag vet i alla fall höger och vänster går så. Det är en grej som är nytt. Det vet jag. Men jag kör ju inte på kontroll så det rör ju inte mig direkt. Är det någon som kör på kontroll eller som kommer användning av det? Jag vet inte vad settingen heter. Eller om man måste aktivera det vet jag inte. Folk säger att hunting rifle är tillbaka. Det kan inte vara sant. Jag tror det är bullshit. Kolla denna skinkombon. Vad tycker ni? Skala 1-10. Det kan vi börja med. Dagens första fråga. Skala 1-10 på denna skinkombon. Är den clean? Alltså är den värd att spara eller? Den här var väl riktigt snygg ändå. Var den inte det? Siu! Kolla nu detta. Siu! Dagens andra fråga. Vem är det som säger siu? Siu! Eller det är skämtet kanske över. Okej, vad har hänt då? Vad har hänt i updaten? Vad har hänt i våran underbara, söta lilla update? Jag ser inget nytt på kartan, så jag tycker att vi landar tiltet. Rätt svar är Ronaldo. Det är Ronaldo som säger tjuuu! Och jag säger tjuuu! Det ser inte ut att vara något nytt här, nej. Kebab Tower är kvar. Kebab Tower är kvar. Men då kan vi alla fråga sig, vad är det som har hänt då? Och det vet vi inte. En soptunna där. Jag vet inte om den har varit där innan. Japp. Det var det. Chop. Det var det. Ska jag spara denna? Kommer den eller? Är den värd att spara eller? Jag gör det. Save. Ny update. Soptunnan. Alltså har den soptunnan varit där innan? Alltså helt ärligt nu. Är jag tvungen att kolla det? Ah, okej, den har varit där. Soptunnan har varit där. Det är inte nytt. Okej, okay. Soptunnan har funnits i Tilted Towers alltid. Så det är tyvärr inte nytt i updaten. Annars hade det varit en sjuk update. Vi har väntat hela morgonen på att spela Fortnite. Och i updaten så kom det en ny soptunna i Kebab Tower. Det hade ju varit pricken över i, grädden på moset. Vad är nytt då? Det kan man ju fråga sig. Vi ska ta reda på allt nytt idag, okej? Okay? Det är en update-dag. Det är en bra dag, det är updates. Jag vet en grej som är nytt här inne, okej? Okay? Det vet jag. Utan att... Men va? Ingen landar här, why? Jo, vi hittade ju något som var nytt ju. Hallå, vi hittade ju det där med kontrollen som jag visade är ju nytt. Ni som kör med controllers. Jag ska visa en annan ny grej här inne. En riktigt nice grej. Okej, okay, då gör vi så här. Vi slänger den, boom, boom, boom. Så. Boom, boom, boom. Oh, you touch my tralala. Han är cracked. Han är död. Kom igen nu, Britt-Marie. Kör för fan. Vad fan håller på? Är det han? Ja, men vad har han för aim? Han har fått ett flingpaket. Där har vi en. En ny Spider-Man-boss där. Det är ju nytt. Hallå, Spider-Man brukar inte vara där. Ragnar. Jag kan inte ens döda Ragnar. Jag kan inte ens visa vad som är nytt här inne. Här är så mycket ljud. Jag fattar ingenting, alltså. Jag fattar ingenting. Här är så mycket ljud. Jag fattar ingenting. Jag längtar hem till mormitt. Oj. Kolla nu. Han bara sprayar en dynamo. Nej, jag ska visa en annan ny grej som vi har fått i den här
sjuka updaten. Okej? Okay? Det här är riktigt sjukt. Så allihopa, spänn fast säkerhetsbältet nu. Okej? Okay? Varenda en som kollar, håll i hatten, hämta popcornen, fram med midshaken. För nu ska ni få se vad som har hänt. Ah, jag kom in i ett game. Jag kom in i ett game, jag hann inte visa. Ah, vi får ta det efter gamet då. Påminn mig. Kan man upgrada till en pump? Oh, det där låter lite fel. Oh, jävlar! Det är något nytt i updaten! Det är nytt! Har någon sett han där innan, eller? Shit, vad han skrämde mig. Jag har aldrig landat på den sidan, så jag visste inte att han var där. Så det är kanske nytt, utan att ljuga. Men jag vet inte, för jag har aldrig landat på den sidan. Men kan vara nytt. Jag har ett HP nu. Ett HP har jag. Ett HP. Vad gör man med ett HP? Vad gör man med exakt ett HP? Och en bot på sig. Hälsar man hem då? Kan inte botten komma in och lägga sig här med mig? Nej. Wow, alltså. Nu ska jag visa. Nu ska jag visa. Håll i hatten nu då. Nu kommer det. Något nytt här. Är ni med? Om man går in på locker, då kan man ta clear all. Och då antar jag att alla de här där det står 10, 25, 9, 81, 84. Här nere står 497, kolla. Jag antar att alla de försvinner då om man trycker på clear all. Det har vi fått i patchen. Och sen har vi även fått här att man kan gå in i... Här någonstans ska det ju finnas survival. Där, save the world. Där. Save the world. Joinar ni härifrån istället nu. Istället för startskärmen. Så startskärmen finns inte längre. Den här start screen. Den är borta. Ser ni? Det är också något nytt. Jag vill ju inte cleara allt mitt här. Jag vill ju flexa med att jag har 497 nya danser. Så det är grejen. Åh, kom igen nu då. M-boy. Hinner inte ens visa vad som är nytt. Oh, nice. Nej, nu ska ni få se. Är ni taggade på att se vad som är nytt då? Helt ärligt nu. Är ni taggade? Kan vi få lite hype eller? Lite hype. Det här är så hemligt så jag vet inte ens om någon nyhets Fortnite-sida har gjort rapporterat detta. Det är så nytt. Allt jag behöver göra är att gå ner och döda Gunnar. Och vet ni vem Gunnar är? Det är dagens femte fråga. Eller sjätte. Eller fjärde. Gunnar är ju min farfar. Nej, jag skojar. Han heter inte Gunnar. Gunnar är bossen. Alltså de här jäkla bottarna. När de väl tog tillbaka... Botta, kunde man ta tillbaka Midas då? Eller någon kjol liksom. Där är Gunnar. Okej, okay. Sen där kan Gunnar slänga nades. Oh jävlar. Åh, vi har ett problem. Kan jag en solodöda Gunnar eller? Är det någon av er som någonsin har solodödat han? Alltså det är en seriös fråga. Alltså går det ens att solodöda han? Och hur gör man det? För han har ju... Han är ju helt jäkla galen alltså, Gunnar. Jag vill bara slänga lite nades på honom. Är det Gunnar? Det är Gunnar. Kolla nu. Gunnar är nära på dö. Nu kommer någon annan komma och döda mig. Det är det som är nackdelen. Med döda Gunnar. Ja då! Så ja. Nu kan jag visa vad som är nytt. Håll i hatten nu då allihopa. Nu ska jag lära er vad som är nytt i patchen. Vad tror ni att det är? Är det någon som vågar gissa redan nu vad ni tror att det nya är? Det är något helt sjukt alltså. Det är detta vi alla har väntat på. Om folk bara låter mig... Oh jäklar. Alltså nej. Oh vilken rekyl. Okej, vänta lite. Där har vi en. Såja, han är död. Var med han nu då. Detta är det nya. Nu kommer det. Var är du? Detta har vi fått i updaten. Är ni taggade? Vi har två drops istället för fyra. Vi har fått sex stycken slurp barrels. Det är det. Vi har fått ett nerfat valv. Lite hype för det. Lite hype. Ett nerfat valv. Hallå. Kom igen. Vi kunde inte spela på hela morgonen. Det är det som har hänt i updaten. Ett nerfat valv. Jag vet inte ens. Var det fyra sådana här innan eller var det ännu fler sådana också? Jag skojar inte ens. Alltså jag skojar inte. Det är nerfat valv. Var det fyra sådana innan? Okej, men innan var det fyra sådana. Så de har halverat valvet. Det är vår update.
Det är vår update, gott folk. Kolla här, nu kan ni få gratis shield här inne. Är ni inte glada? Ni kan få gratis shieldtunnor. Bara det borde väl vara liksom en video i sig. Nu kan du få shields i valvet. Nu kan du och hela ditt party få full shield i valvet. Eller överdriver jag? Eller är det inte fett nice? Det är riktigt nice patch. Jag ska berätta en annan patch med. En annan grej som har hänt i patchen. Eller updaten. Säger ni patch eller update by the way? Jag säger patch. Men många kanske fattar det som update. Och det är att... En ny grej som har hänt är att i arena eller competitive tar ni drops nu så kommer ni inte kunna få armored walls utan det är 100% launchpad. Hajar ni? Det står alla. Det är bra i och för sig för de som kör competitive. Oj, vad fan är det som låter? Har jag fått nya drakar? Aj, jag är 2P. Han har ett HP! Är det någon som vet något? Alltså har jag glömt någonting? Allihopa, har jag glömt att visa någonting i patchen? Kan ni hjälpa mig? Alltså jag fattar ju att det är mycket att ta in så här. På en och samma gång i allt som har hänt. Men det är väldigt mycket att ta in. Alltså många grejer som har hänt. Men är det någonting jag har missat? Det är så mycket som har hänt så man kan liksom inte sammanställa det med ett ord. Eller jo, det kan man. Chaos. Vad har kommit? Vad? Alltså frågan är egentligen vad har inte kommit i den updaten? De har fixat lite buggar med. De har fixat så att... jag har aldrig varit med om buggen. Men har ni varit med om en bugg att ibland så har ni bara två stycken tältslott. Att lägga vapen i tälten. Att det bara finns två utrymmen. Har det hänt igen någon gång? För det har aldrig hänt mig. Men det har de fixat i alla fall. Det har aldrig hänt mig dock. Så jag kan liksom inte säga någonting om det. Det har de fixat. Jag trodde vi skulle få någon karta eller så. Men det, vi har inte fått någon karta. Jag tror inte de har fixat glitchen när man hoppar, när man slidar in i bussen och man ser typ det ovanifrån eller underifrån. Jag tror inte det. Nu är det fight här. Oh, en fishstick 2022. Nej, för fan, det är ett svett. Nej, jag låste in mig själv. Alltså, rip. Mamma. Vadå, så detta är, en, det är något nytt? Det där. Är inte det Mac? Allihopa, är detta något nytt? Men wow. Åh, vilken bit. Men vad? Det var det. Vi hade ett hål på mappen i lobbyn. Och vad hände? Så fort det kommer en game så är det en Mac. Men vad är detta? Är det tomater där uppe? Nej, det är parasoller. Ja, det här var ju långsökt. Shit. Alltså, Fortnite lurar oss. Här går vi runt och tror att det är hål i mappen. Det var kanske vår sista chans. Ja, det där var ju så rip. Det var vår sista chans. Sista hoppet till att det hade hänt något. Vad är det som låter? Är det någon ny drake eller? Nej, det är han. Det lät inte som han, eller? Vad håller han på med? Vem är han arg på egentligen? Ja, precis. Håll lite på med Klombo, för du får det med mig att göra. Hinner jag ta denna? Precis. Fattar inte varför du ska gå på mig. Alltså, jag pallar inte ens med dig. Animal Planet skit. Fattar vad kul om vi hade fått typ någon T-Rex eller något. 60 på det avståndet. Sås på päran. Förbannad på den jävla shotgunen alltså. Då ska vi se här vad de gräver mot. Här. Är det här de gräver mot zero point? Vem var det som sa det? Någon sa att de gräver mot zero point här. De gräver väl inte mot zero point här. De gräver ju efter fossiler. Vet ni vad fossiler är allihopa? Det hade jag i skolan på min tid. Jag vet inte om man har det längre. Testa gå ut i trädgården, gräv upp en sten och sen putsar ni lite på den så kanske ni ser ett dinosaurieavtryck eller kanske någon gammal skalbagge som har dött där. Skitcoolt. Då kanske ni har hittat en fossil. Gräver de i Rocky Reels? Va? Där alltså.
Alltså jag kan inte dö av denna nuben, okej? Okay? Ja, han bara sprayar. Han bara sprayar! Fortsätt spraya, kom igen. Fortsätt spraya. Ja, där kom varulven! Jag blev förbannad! Lite nedanför, okej. Okay. Lite nedanför, alltså här. Nej, jag fattar ingenting. Så de ska alltså gräva här någonstans. Har ni sett att de gräver någonstans här? Nu behöver jag hjälp. Var gräver de? Alltså det här känns så långsökt. Vi går runt och letar efter grävemaskiner. Är det detta vi menar att de gräver? Bara en sugpropp på hand då. Ah, missade allihopa. Bra aim. Men det här har ju varit här länge. Okej. Okay. Och vad är det de gräver till då? Det här är ju inte nytt. Men vi kanske kan dra en historia. Vad gräver de till? Är det här de gräver till den där bollen? De gräver till Zero Point här. Allihopa. Är det inte värt att ge lite hype? De gräver till Zero Point. Det är väl lite hype? Vänta, de har grävt sig hit. Fattar ni? De har liksom grävt från den andra mappen upp. Så de kommer ju upp härifrån. Den kommer ju upp här så. Och sen körde den och ställde sig där. De har ju grävt från den andra mappen. Det är inte att de gräver neråt. De kommer ju hit från den andra mappen. Zero Point är ju den där feta bollen som har varit med i de alla andra säsonger. Den här elektriska bollen. Fattar ni vad jag menar med feta bollen där man får en rift? Vet alla då vad Zero Point är? Har jag mätts detta? Jag har ingen mätts. Åh, Bruno Mars! Så, nu skiter vi där. Så. Eftersom det inte verkar kommit någonting nytt så tänker jag... Hade ni velat se ett brev som jag skrev till mig själv när jag var 12 år? Här har vi det. Det här skrevs 2005 som ni ser där. Jag heter Emil. Jag är 12 år i september. Jag bor på två ställen. Jag bor på Näsby och på Söder. Jag spelar ishockey i KIK. Jag är en av de bästa backarna där. På fritiden brukar jag spela streethockey, sitta vid datorn, spela Xbox och vara med mina kompisar och mycket annat. Jag är singel. Jag gjorde slut med min cirka 10:e tjej för typ 2 veckor sedan. Jag brukar också vara med min ödla Kebab. Mina ödlor heter Kebab, Heidi och Lincoln. Vi hade en ödla som hette Godzilla och han var en och en halv meter lång. Jag gillar tacos och lite till. Jag hatar skolan. Jag gjorde alltså slut med min 10:e tjej för 2 veckor sedan. Jävlar. Så jag hatade också skolan. Så alla ni som kommer in och säger att ni hatar skolan och jag säger så här: nej, ni ska prioritera skolan. Då är sanningen är att jag också hatade skolan då när jag var 12. Jag var P12, va? We back, zoo, njam, njam, njam. Oh, quest. Ah, får man random items till dem? Visste ni det eller? Det kanske är nytt. Men vem fasiken håller på då? Ah, men man, inte kissa! Väck med dig! Yes, äntligen möter jag lite plebs. Kobe. Oh, nästan akilleshäl. Har ni hört historien om Achilles, eller? Nej, så jag har bara banan att hila med. Banana heals only. Japp, det var det. Allihopa! Vet ni vad? Jag är ledsen om att säga detta. Det är det som har hänt i patchen. I vår update. Vi hade en update hela morgonen och det är det. Det var de få sakerna som har hänt. Ny Xbox-kontroller, nerfat valv, lite bugfixar. Alltså det är det. Ja, vi får väl tagga till nästa tisdag istället. Och se om det har hänt någonting. Det har kommit Solid Gold Game Mode också. Men det räknar jag inte som att det är någonting i updaten. Det är ju bara ett extra Game Mode. Men det kan man med köra, Solid Gold. Ja, nu hittar jag inte ens det. Skitsamma. Det var det för update. Se detta på YouTube. RIP, update, kommentera det. Dra en fet tumme upp, subscriba så ses vi.
Just det, inventory guy är med. Det har med kommit. Clear all. Det var det. Peace out. Bye.